Peter Wild bjöd in till Nordiska fredssamtalet i Degerfors, så sa vi det att det är 107 år sedan som en nordisk arbetarrörelse och fredsrörelse stoppade ett överhängande krigshot mellan Sverige och Norge. Och att vi nu ser att i de nordiska länderna så deltar samtliga stater i orättfärdiga krig med USA och NATO. Och vi observerade också att FN som oftast används som ett argument för att starta nya krig. Och vi bjöd in till samtal om vad vi kan göra åt det. Att tala kring hur vi kan komma ifrån den här. Under 3 dagar så var vi ungefär 100 personer som träffades i Degerfors Folkets hus och talade om det. Men alla som var intresserade kunde ju inte komma dit. Och till Degerfors kom en hälsning från Randiao i Jokkmokks kommun. Och den läste jag upp när jag hälsade välkommen i Degerfors. Och det vill jag göra nu också. Den låter så här. Nu trasslar mycket papper. Hälsning till Nordiska fredssamtal 2012. Från myggholken i Jokkmokks kommun, Randiao, vill vi två bosatta sända en hälsning till Nordiska fredssamtal. Vi sänder till er att läsa mejl från militären. En ovanligt öppenhjärtlig militär meddelar oss vad som gäller. I vår kommun finns nu 2 flygbaser med expanderande verksamhet, bland annat utveckling av drönare. Samtidigt finns en hord av utländska mineralsnyltare på marken. Det finns anledning att vara vaksam på vad som nu händer i Norrbotten. Bakom ropen om arbetstillfällen skymtar uppenbar fara för mineralkrig. Leif och Elisabeth Randiaur. Och sen följer då det här e-postbrevet som de fick. Och där är brevhuvudet på engelska, så det är subject, angående bullerklagomål. Och brevet är sen tisdag 11 oktober 2011. Det låter så här. Hej Leif, jag heter Niklas Sandström och jobbar med flygsäkerhetsfrågor på F21. Jag har blivit ombedd att försöka ge en förklaring till det flygbuller som du upplevt. När det gäller bullret som du upplevde som en smäll vid Randiao har jag efterforskat och funnit att det inte är några svenska JAS som orsakat dessa. Däremot är det mycket troligt att det rörde sig om stridsflygplansbuller och mycket väl en överljudsknall orsakat av luftstrid under den stora flygövningen NOM 2011, Nordic Air Meet. Denna övning går årligen av stapeln i vårt norra luftrum. Och deltagande nationer är förutom Sverige, Norge, Danmark i vissa fall, Finland och även andra diverse nationer. Vi här på F21 och även i samverkan med FMVRFN Vidsel har jobbat hårt för att sätta norra Sverige på den politiska kartan och därmed också försökt övertyga alla i vår omgivning varför det är så oerhört viktigt att vi har ett starkt försvar i Nordkalotten. Inte minst för den stora närvaro som Ryssland har i de norra delarna med intresseområden kring naturtillgångar, gas, olja, fiske. Som ett hjälpmedel, påtryckningsmedel, anordnar vi gärna flygövningar upp i norr. Där det bor betydligt färre personer än på de flesta andra håll i Norden. Att det blir enstaka områden där det hamnar bullerklagomål är något som vi naturligtvis försöker undvika så långt det överhuvudtaget är möjligt. Men ibland råkar det ändå bli några som blir drabbade. Vi gör allt vi förmår i att undvika bebyggda områden och områden med särskild bullerkänslighet. Vi har en uppföljning där vi plottar ut särskilt känsliga punkter löpande. Sannolikt har det buller du upplevt i Randiao varit en luftstrid mellan väldigt många stridsflygplan från ett antal olika länder. Det andra bullret som du använder rör sig om en svensk JAS som bedriver CAS, Close Air Support, i urban miljö, alltså i detta fall Jokkmokk. Tanken med den flygövningen var att den skulle bedrivas på höjder över 10 000 fot, men var på grund av vädret tvungen att läggas lägre. Detta är mycket beklagligt. Och vi har påtalat till samtliga våra piloter att vi ska in i det längsta undvika att flyga på lägre höjd än detta över tätt bebyggda områden.
Orsaken till att vi ibland måste öva CAS i bebyggelse är att på ena sidan, på marken, står en FAC, Forward Air Controller, som leder in flyg och tränar sig inför Afghanistaninsatser. Och då måste man hitta något område som har bebyggelse och är likt det som striden sen ska föras i. En viktig del i just den typen av övning är att man måste träna på att slå ut ett mål utan att för den skullen råka träffa ett sjukhus eller en skola. Enda sättet att bli duktig och säker på denna typ av krigföring är att öva. Vi försöker dock sprida ut detta på så många platser som möjligt så att inte en enskild plats blir lidande mer än nödvändigt. Vi beklagar djupt att du blivit störd och besviken över detta. Vi ska göra allt vi kan även i fortsättningen för att minimera detta så långt det är möjligt. Med vänlig hälsning, Captain Niklas Dalton Bersaden, citattecken Sandström, Flight Safety Officer F21 Wing Luleå, Swedish Air Force. Och när man hör det här så tycker jag att det finns något som är oroande, något som är uppfordrande och något som är hoppfullt. Och det oroande är förstås att en svensk officer, en tjänsteman, ser det som helt naturligt att han och hans kollegor bedriver opinionsbildande arbete. Och i det här fallet då för att bjuda in till flygövningar med utländsk makt på svenskt territorium. Och det är ju oroande, för det här är ju en tjänsteman, han är inte folkvald. Vi betalar hans lön, men han är inte folkvald. Och att utrikespolitik och försvarspolitik ska bedrivas av politiker och inte militärer, det tror jag att svenska folket är enig med mig om. Men det som är uppfordrande är ju att han nämner det han kallar Afghanistaninsatsen. Och Afghanistaninsatsen, det vill säga att Sverige har gått in i Förenta Staternas och NATOs krig i Afghanistan med soldater under NATO-flagg. Det är ju ingenting som militären har fattat det politiska beslutet om, utan det beslutet har ju fattats av svenska riksdagsledamöter. Det vill säga personer som sitter på väljarnas mandat. Och det är ju uppfordrande för oss som är medborgare och har bidragit till att de sitter där de gör. Och det som är hoppfullt faktiskt, det är ju att trots att Swedish Air Force presenterar sig på engelska och har en Dalton Sandström som kommunikatör i det här fallet, så svarar de ju faktiskt på ett av Sveriges officiella språk, nämligen svenska. Och de svarar på brev. Och de är artiga. Det finns ju mycket kring att de beklagar djupt och så. Och förutom att de är artiga så är de... Alltså de talar som om det de gör är naturligtvis alldeles naturligt. Men ska man fundera lite kring varför de uttrycker sig på det här sättet, så är det förstås det hoppfulla. Att de vet att de inte har folket med sig i de här frågorna. Det finns inte en bred opinion för att Sverige ska delta under NATO-baner i krig utanför Sverige. Och de vet att de måste vinna hjärtan. Och därför har vi lite tid på oss. Och säga att vi har fram till 2014. Då är det nästa riksdagsval i Sverige. Och om man inför 2014 ser till att inte en enda riksdagskandidat på valbar plats har undgått frågan vad de har för åsikt om att Sverige deltar i krig under NATO-baner i Afghanistan, i Libyen, och så får vi se vad som händer framöver. Inte heller ska de undgå att svara på frågan vad de tycker om de här krigsövningarna. De pågår ju nu i Norrbotten, svenska västkusten utanför Göteborg och Vättern. Alltså krigsövningen med utländska militärer på plats också. Det ska de svara på. Och sen så vill vi också veta hur de ser på FN-stadgans våldsförbud. Det vill säga, de måste reflektera över argumenten för det som kallas humanitär intervention. Då har vi två år på oss. Och vi såg ju Nordiska fredssamtal som början på det samtalet i Sverige. Och så småningom också det samtalet tillsammans med dem som kommer ställa upp för nästa riksdagsval.